Hej alla! Jag heter Charlotte Graham och jag är norsk från början, men jag har också bott i Sverige och i England i många år. Nu ska jag berätta någonting ganska häftigt för er om min gammelmorfars pyssling, Johan Ludvig Runeberg. Ni har säkert hört talas om Johan Ludvig Runeberg redan. Han föddes 1804 och han levde ända till 1877. Och han är mest känd för att ha skrivit böckerna Fänrik Ståls sägner och många dikter. Min och Runebergs gemensamma förfader hette Carl Nilsson Bröns. Och han föddes så länge sedan som 1620. Han var min gammelmorfars, mormors, farfars, mormors far. Och han var Runebergs, farfars, farmors far. Carl Bröms, som föddes 1620, flyttade till Jämtland 1664. Och han blev soldat vid Jämtlands regemente. Han blev korpral 1654 och då blev han utkommenderad till kriget. Kriget var i Polen och i Prussien. Han deltog i 11 fältslag samt stormandet om många städer och fästningar. År 1660 kom han tillbaka till Jämtland, men bara 14 man kom tillbaka till Jämtland efter de slagen, så han hade en väldigt tur. Lite senare så blev Karl rustmästare. Och det betyder att man tar hand om rustningar och vapen. År 1674 blev han furir. Som ni kan se på den här kartan så var Sveriges landmassa helt annorlunda på den här tiden på 1600-talet. Det var mycket större. Stora delar av Finland låg under Sverige och även delar av Norge och till och med lite av Tyskland och Karelien. Det är därför som många människor även idag fortfarande pratar svenska i Finland. Efter det kom Bröms tillbaka helskinnad till Jämtland en gång till. Han hade som sagt väldigt tur. År 1677 var han med i ett välkänt slag vid Orvikens kyrka. Bröms var också med på fälttågen till Norge, bland annat då på den tiden när Røros stad blev nedbränd och också flera byar runt omkring. Enligt kyrkböckerna så dog Bröms när han var 109 år gammal. Men andra källor säger att han var 89 år gammal och det är kanske lite mer troligt. Jag heter Charlotte Graham och jag hoppas att ni tyckte det var lite intressant att höra om Runebergs bakgrund och varför han hade kommit till Finland. Hej då!